Hej, jag heter Matteo Vargas. Jag har strukit många skjortor i mitt liv. Man måste ju se proper ut på jobbet, så det här är verkligen A och O för mig. Ett riktigt bra strykjärn, faktiskt. Och sen är snygg också. Verkligen något som gör livet enklare för en morgontrött. Som jag själv. Högt ångtryck betyder lägre stryktemperatur. Bara köra igång direkt. Och tunna plagg är inga problem.